Då tänkte jag prata om hur man gör sig en biltångbox. Och vad är biltång då? För er som inte vet det så är det lufttorkat kött som görs på traditionellt sätt i södra Afrika, Sydafrika, Namibia, Zimbabwe och så vidare. Och förr i tiden då naturligtvis för att konservera köttet så det skulle vara längre där man inte hade kylmöjligheter. Idag gör man det för att det är vansinnigt gott. Och jag har längtat efter att få göra detta i Sverige då och göra det på vildsvin eftersom det är ett kött som jag har god tillgång på. Och det fungerar alltså utmärkt. Man kan använda vilket vilt man vill, man kan använda nöt. Och då är det ofta stekarna som är det bästa, alltså ytterlår och innerlår. Det ska vara stora rejäla köttbitar, eller rejäla, men rent kött. Och sen hänger man in då lägger man i vinäger och i salt och kryddor, marinerar det över natten i kylskåp. Och sedan hänger man upp det och torkar det i 3-5 dagar ungefär om man har 2-2,5 cm tjocka skivor. Och det här bygger ju på att hålla igång luftcirkulationen då. Och hålla nere luftfuktigheten, vilket är svårt i södra Sverige då. I norra Sverige har vi en tradition att göra torrkött och så vidare, men det funkar ju liksom inte bara att hänga upp någonting i, inte här nere i Skåne i alla fall, för då börjar det ruttna ganska omgående. Men gör man sig en sån här låda, och i det här fallet så den här har jag byggt själv, och den här har jag fått av en kompis, och som ni ser så den här lite proffsigare ut, men den här fungerar alltså utmärkt den här också. Och kan jag bygga den så kan alla bygga den, för jag kallas verktygsdyslektikern av mina kompisar. Centraltumme. Man åker och köper sig en rejäl plastlåda. Lite rundstavar, träpinnar. Man tar en lödkolv, trycker igenom de här. Och då har jag gjort ett fel med den här. Och det är att jag skulle lagt en träpinne där, en där. Och sen skulle de här varit lösa. Så man hade kunnat flytta dem och så vidare. Va? Men annars fungerar den bra. Sedan så har jag plockat ett par fläktar från de gamla utrangerade datorer. USB-fläktar. Alltså har man inte den datorstående som man kan kassera så får man ju åka köpa på sådana. Sen har jag gjort hål. 4 hål. Som drar in luften. Täckt dem med flugnät så man inte får in någonting som inte ska vara där. Och sen drar de här fläktarna ut luften. Så man får en luftcirkulation då. Fungerar alltså utmärkt. Sen har vi den här som är lite proffsigare då, men bygger på samma princip. Och det är på baksidan så sitter där en fläkt som blåser in luften och en som drar ut luften. Och sedan så det som skiljer här det är att, ja, förutom att den är snyggare och prydligare då, så är det att här sitter en varanlampa eller en terrarielampa här under som håller lite bättre värme. Får ner luftfuktigheten ytterligare. Och sen så har man aluminiumprofiler då, som man kan flytta och hänga upp köttet på. 3-5 dagar oavsett modell fungerar båda två. Så bygger du en sån här så kommer du få tillgång till biltång som är, i alla fall jag tycker det är fantastiskt gott. Okej, det var allt för den här gången.